Jag frågar vad tror ni det var serverbugg eller? Jag tror det var en kebab. Ja, men det är sånt som händer i Orma. Jag vet varför det blev bannat. Jag tror att det är bra. Alltså, i och med att det är sånt där händer i Orma hela tiden, det är Orma-bugg. Är det väl, tror jag. Grid Zero